Ja, tjänare. Stefan här. Här står jag mitt i vintern, mitt i buskage. Och det jag gör, det är att jag monterar lös en vattenpump. För den här filmen handlar nämligen om glykol. Och då tycker jag att det här är ett bra exempel att visa på. Och den här filmen, den har jag producerat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och nu så ska jag bara skruva lös den här pumpen. Så ska vi ta oss till lite mer civiliserade områden. Så ska vi prata om det här så jag får visa er. Så där. Det krävde sin lilla insats, men nu är pumpen lös. Och nu drar jag igång skotern så vi kommer vidare i den här filmen och kan börja snacka allvar. Okej, vad har vi här? Jo, i mitten så har vi 3 stycken dunkar med olika typer utav glykol. Och på var sida så har vi en begagnad vattenpump. Dels har vi den här som vi just demonterade. Och den är i ett ganska bedrövligt skick. Och på andra sidan så har vi en pump som också har många timmar på nacken. Men i ett betydligt bättre skick. Och hur kan det vara så? Ja, den här gången har det faktiskt att göra med glykolen. För om man pratar om glykol så där i folkmun, då är ju det vanligaste orsaken att man ska fylla i glykol i ett kylsystem att man inte vill att det ska frysa. Man vill ha ett frostskydd. Ja, personligen har jag ju faktiskt sett motorblock som har spruckit sönder och andra tråkiga saker som har hänt när man inte har haft tillräckligt frostskydd i kylsystemet. Och det vill man ju undvika. Men utöver det så har ju glykolen fler egenskaper. Det är ju nämligen så att kokpunkten på kylvätskan höjs när man använder glykol. Och det är ju bra om man till exempel pressar traktorn hårt vid ett vårbruk. Man vill ju inte att motorn ska koka. Och vad har vi mer för egenskaper? Jo, vi har en smörjande egenskap och vi har även ett rostskydd. Och det är ju här det har gått tokigt med den här pumpen. För att det här rostskyddet och den smörjande egenskapen och även det här med kokpunkten, det mattas ju av med tiden. Så alltså lika vanligt som att man ska byta olja på traktorn. Egentligen ska det vara lika självklart för folk att man ska byta glykol. En tumregel är att man bör byta glykolen varannat eller var 3:e år. Och det är ju det att den enda egenskapen som blir kvar i längden, det är ju frostskyddet. Och vi ska titta lite närmare på pumparna så ska ni få se. Här har vi sidan som är mot motorblocket. Och tittar vi på den pumpen som är mycket finare så ser vi ju ingen rost alls. Ja, nu är det lite ytrost på impellern här
Och det har att göra med att jag hade lagt den där det hade drivit in snö. Men då jag demonterade den här ifrån motorn för ett par år sedan så fanns det ingen rost alls. Och den här har faktiskt gått ganska många timmar. Och i den här motorn har man ju varit noggrann och bytt glykol. Och det här var ju genomgående för hela motorn. Allting var i gott skick trots en ganska hög ålder. Och tittar vi här så har vi mycket gravrost. Och ja, det var faktiskt så rostigt. De här skruvarna fick jag inte lös i första taget och andra taget tog jag aldrig. För jag tycker att det här talar tillräckligt ändå. Kraftig gravrost och pumphjulet inne här, impellern, är väldigt ful. Så här kan det ju bli om man inte sköter bytena. För den här gick i en traktor där man inte bytte glykolen på många, många år. Och därav så vart det så här. Så att byta glykol, det känns ju, ja, det är en lönsam investering för framtiden. Och hur är det då med de olika typerna av glykol? Om vi börjar titta i mitten här så har vi en monoetylenglykol. Och det här är den allra vanligaste glykolen som används. Och här har vi en vanlig etylenglykol. Och längst bort så har vi en så kallad long life glykol. En som har en längre livslängd. Och det innebär ju att alla de här egenskaperna jag pratade om. Att höja kokpunkten, det smörjande skyddet och rostskyddet. De egenskaperna bibehålls längre i en long life glykol. Och personligen tycker jag ju att det är klokt att köra med en sån. För att då behöver man inte byta lika ofta. Och utöver de här så har vi även propylenglykolen. Och den används ju ofta i marina applikationer. Och inom skogsmaskiner så är det ett lagkrav att man använder det. Och man ska aldrig blanda etylen och propylen. Och tittar vi på de här så har de ju 3 olika färger. Blågrön, blå och så helt klar. Och det finns ju även fler färger på marknaden. Och vad man har för färg på glykolen, det talar inte alltid om vilken glykol det är. Utan olika tillverkare kan ha olika färger. Så det är de faktiska egenskaperna som är viktiga. Så man vet att man slår ihop rätt glykol om man ska fylla på. Och är man osäker på vad man har för glykol hemma, om det inte står eller man inte vet vad man har i maskinen, då är det bättre att byta ut alltihop. Så att man är säker att man får rätt. Och vad bör man då tänka på vid byte av glykol? Jo, man bör ju då alltid skölja systemet noggrant. För att eventuella avlagringar och rester och annat följer med ut. Och så måste man ju tänka på miljön. All gammal glykol måste tas om hand och lämnas till en miljöstation. Och sedan är det ju dags att fylla i nytt. Och man ska ju inte låta kylsystemet stå med enbart vatten i. Aldrig. Inte ens över natten. Ja, särskilt inte på vintern. Och det är ju för att hindra rostskador och andra saker. Att sånt inte uppstår. Och när man ska blanda sin nya glykol så ska man ju alltid blanda 50-50. En del av varje. Och det är ju för att få alla egenskaperna i full verkningsgrad. Inte bara frostskyddet utan även de andra. Och vad gäller vatten? Man kan ju tänka så här att nu tar jag nytt och friskt kranvatten och fyller i. Rent och fint. Men det innehåller ju saker man inte vill ha i ett kylsystem. Dels en massa syre förstås.
Men även andra saker. Kalk. Ja, vad det nu kan vara beroende på vart man bor och vart vattnet kommer ifrån. Man bör ha ett avjoniserat vatten. Det vill säga ett batterivatten. Det ska vara som Döda havet. Men det är ju salt i förstås. Men i övrigt dött vatten. Helt dött. Då är det som bäst. Så här har vi då batterivatten. Då fyller jag i det. Och det här kan låta lite väl kanske. Men jag tycker ju då att det är bra mycket behändigare att köpa batterivatten och fylla på ny glykol än att ställa sig och laga en massa eventuella rostskador. Och jag har ju haft lite cylinderfoder och sånt där hemma som har rostat hål i. Men det har jag tyvärr slängt nu, annars hade det varit en bra sak att visa på. Det kan bli som maskhål in, tyvärr. Så, här har vi nu 50-50 blandning. Och det här ska vi fylla på strax. Men innan det så måste vi ju veta vad det är för fryspunkt. Det kan ju vara bra. Ja, är det 50-50 då vet man ju. Men om man till exempel ska mäta i kylaren. Och då kan man ju ta ett sånt här instrument. Och nu ska jag visa hur det fungerar. Ja, mätinstrument sa jag. Här står det faktiskt Olsson Parts vätskeprovare. Och när vi ändå pratar om Olsson Parts så vill jag ju säga det. Att om man är osäker på vilken typ av glykol man bör använda till den maskin man har. Då är man självklart välkommen att ringa in till Olsson Parts för att få vägledning. De har en mycket trevlig kundtjänst där. Tänk på det. Ja, hur var det man gjorde med den här vätskeprovaren nu? Jo, man tar den medföljande pipetten. Och så suger man upp lite vätska. Och så lyfter man på det här glaset. Och så lägger man dit några droppar. För att sedan åter stänga glaset. Och sedan kikar man i den här, ungefär som en kikare. Och då finns det olika skalor här. Propylen och etylen. Och sedan kan man även mäta batterisyra med den här. Väldigt bra. Och tittar vi här. Ja, då är det minus 40. Nej, så kallt är det inte. Men den här kylarvätskan fryser inte förrän att det är minus 40. Och jag tycker att det känns som att det räcker. Så nu är det väl dags att fylla på den här. Och det är ingen tid att förlora för snart går solen ner. Nu är det rätt nivå i kylaren, även på den här gamla fröken. Och det man bör tänka på, om man har tappat ur systemet och sedan återfyllt det är att det bildas luftfickor. Så när man startar upp maskinen så måste man hålla koll på nivån i kylaren. Särskilt sen när termostaten öppnar så kommer det att sjunka efter. Så man fyller efter och inte riskerar att det är för mycket luft i systemet. Och samma om man har en överhettad maskin så bör man inte fylla på kall glykol. Då får man vara lite försiktig. Och har man en sån här gammal maskin utan expansionskärl, då har man ju expansionsutrymme i kylaren. Och då ska man inte fylla hela vägen upp. Och nu tar vi lite snabb repetition vad gäller glykol. Glykolen åldras. En tumregel, ett par 3 år och sen ska man byta. Det som försvinner det är den rostskyddande, den smörjande egenskapen
Och även det här att kokpunkten höjs. Och köp gärna en bättre glykol så behöver du inte byta lika ofta. Var rädd om miljön, ta hand om överbliven glykol och ta hand om er själv. Och tack för att ni tittar den här gången. Vi ses i nästa film och nu så är jag väldigt glad att det inte är 40 grader kallt som jag sa förut. Det räcker med 20. Vi syns i en annan film. Hej med er!